Där sitter jag, har inga pengar på grund av att någon kör eftervåld, ska ta hand om alla mina barn, men riskerar att bli ut. Alltså, förstår du? Det är faktiskt tufft att hela tiden behöva förklara och försvara. Och... Mm. Ja. Mm, så är det. Men... Elisabeth Söderqvist. Hej Elisabeth, det är Camilla. Hej. Nej, men jag läser det sista nu. Så här var det. Jag pratade med Monica. Jag svarade aldrig på det. Jag tänkte att jag hörde på telefon. Mm-mm. Jag pratade med Monica förra veckan. Du ser ju själv. Jag vet inte om du läste det han skriver. Men jo, liksom, jag läste. Mm. Så länge inte jag har Abby i mitt liv så kan jag inte ens tänka tanken att betala. Jag menar, den här räkningen. Nej. Är 100% hans. Och sen att ha den inställningen att det var ju väldigt tråkigt då. Att Abbe tvingas leva i fattigdom hos mig. Och inte fick göra alla de här roliga sakerna i sommar. Mm. Det var ju tråkigt. Ja, då är det faktiskt på riktigt på grund av honom som vi lever här. Mm. Varenda skuld har han orsakat. Så det finns dokumenterat när han sitter och erkänner vad han har gjort. Det blir så frustrerande, du vet, att läsa det här. Och sen också återigen få tugga i sig att jag jävlas. Och liksom vad jag gör mot hans son och honom. Medan jag egentligen springer runt och läker Abbe. Och jag vill också få höra det här, liksom, jag menar, att höra då att det är tragiskt att du sitter fast i mitt missbruk. Jag har släppt det förflutna och lever i nuet. Ja, det är just det, va? Det som händer här är att det får fortgå. Alltså han får härja runt och göra sin eftervåld på mig och Abbe. Det är det som är... Jag vet inte hur länge sedan det blev fri från sitt missbruk. Men jag tänkte att det kan hända att det här är en process också som behöver ta lite längre tid än då än vad du redan har gjort, tänker jag. Mm. Ska hela samhällssystemet vara uppbyggt på att han ska få liksom pigna på sig i skallen och fortsätta ha eftervåld på mig och sin son? Det verkar ju väldigt lustigt att, hur det är uppbyggt. Med tanke på det här med pengar då. Pengar är en ganska väsentlig sak. För det han gör också, det är att använda det här som ett vapen. Att inte betala. För om man går tillbaka liksom 2 år. Den efterräkningen. Det har jag skrivit en så här. Det var tråkigt. Men självklart ska jag ta min del. Det är 2 år sedan. Mm. Och nu 2 år senare är det faktiskt enbart. För att han inte har gjort sin. Alltså ändrat folkbokföringsadress och sånt. Då heter det. Mm. Så länge jag inte har Abbe i mitt liv. Så tänker jag inte ens tänka tanken. Och då tänker jag säga, jag förstår liksom, så han har inte Abbe i sitt liv och det är helt och fullt på grund av att han inte har jobbat på relationen. Men det här är ju inte nu. Det här är det förflutna. Men det är jag som får ta det och då har jag ändå försökt, fast det fanns ingen laglig väg att få bort honom från min adress. Nej. Och det som blir Nej, det är att jag... Det där är verkligen beklagligt. Jag förstår att du sitter verkligen i det här med kommunen, men där kan vi tyvärr inte göra någonting. Precis som du skrev, och jag vet inte heller, jag kan inte ens se någon möjlig väg som sagt att det ska gå. Jag fick ju driva det väldigt hårt gentemot Försäkringskassan att ens få ut underhåll eftersom han vägrade flytta sin folkbokföringsadress. Så det gick, men Botkyrka kommun vägrar liksom att ta de här bevisen, utan då läggs det ändå på mig, fast jag har gjort allt jag kan. Och det är illa. Du menar barnomsorgsavgiften eller? Ja. Och det kan, alltså det 4 000 är ganska så saftigt när man lever på existensminimum och redan har en avbetalningsplan på förra som han vägrade att vara med på. Han vet konsekvenserna, han vet. Och ändå utsätter han Abbe för det här. Jag ser alltid till att barnen får det de ska. Men vissa månader är överjävligt tuffa och jag får vända mig till Giving People och så vidare för att få mat. Hur rätt är det när han är vårdnadshavare och när man går in och läser om vårdnadshavare vad de har liksom laglig skyldighet till så bryter han ju mot lagen.
Men det finns ingenting som, han får ingen reprimander för det liksom. Utan det är ju fortfarande jag. Och skulle jag inte ro i land, oavsett att, för att det är han, då är det jag som blir orosanmäld. Så att jag tänker så här. Nej, då är det du som framför ekonomiskt bistånd. Jag har ju ekonomiskt bistånd. Du har det redan. Ja, ja, alltså, men ekonomiskt bistånd, det betalas inte ut för några skulder. Så när man har liksom, får den här skulden nu på 4000 kronor som han har orsakat, 100%, jag har gjort allt, jag har dokumenterat det. Jag har dokumenterat mejlkontakt med tingsrätt, skatteverk, kommun. Jag har gjort allt jag kan. Men det är med att även de ger avslag på det då, men jag inte insatt. Ja, det är klart. Man får inga, man får inte pengar för. Jag tänkte att det var barnomsorgsmyndighet eller barnomsorg. Nej, men det här är ju en skuld. En skuld får du aldrig pengar för. Så det är för mig att återigen då ta ut av barnens matpengar, vilket, ja. Och sen får jag gå till välgörenhet, alltså försöka mig på att få, för att han inte tar ansvar för sitt. Och det är så. Ja, det är så. Jag håller med. Jag förstår att du är jättefrustrerad, Camilla. Nej, men alltså, jag försöker ju ta hand om ett barn här, eller faktiskt ganska många barn. Och han gör på det här sättet. Och att han faktiskt inte. Det är den jag känner så här. Han får göra det. För Botkyrka kommun liksom. Fast jag har gjort allt jag kan. Jag till och med blev ju uppmanad utav på medborgarkontoret att ta mig in på hans sidor för att ändra själv. Då sa jag, men det kan jag inte göra, det är ju inte lagligt. Nej, nej, det är klart, det är det ju inte. Nu måste du vara jättehungrig. Sa du inte det till pappa då? Jag sa att jag vill ha mat. Jag sa att jag vill ha nudlar. Men han ger mig bara det de får. Du tycker inte om, du har ju specialkost. Jag sa att jag vill ha mer mat. Jag sa att jag kommer bli. Och du sa, nej, kommer du inte. När jag behöver bli. Och tittade han på mig. Hur kändes det då? Jag vet inte, de var inne och pysslade. Okej, men du är lite pysslad då? Nej. Vad vill du göra då? Jag vill få spela. Okej. Sa du det till pappa då? Ja, jag sa det, får jag spela? För då är jag, om man kunde läsa läppar, jag vill inte säga, men då skulle jag sagt nej på ett jättekonstigt sätt. Då skulle jag skrika det. Och sen bara, men du talar du! Skrek han så? Han sa, nej men tala bara! Och jag ville spela, han sa, nej men jag får skema! Jag vill inte visa det, jag vill uppfylla något att bli här. Om du är ledsen, blir han arg när du är ledsen gubben? Va? Jag blir ledsen. Ledsen när jag inte fick vara mig själv. Och sen så typ. Alltså typ att jag inte fick vara mig själv. Så bara typ. Det betyder inte. Okej. Ska vi gå och lägga oss? Jo, men jag lägger mig direkt. Fast nu är klockan så. Men du menar att jag bara lägger mig sen kommer jag sova. Nej, men vi ska läsa sagan, älskling. Vi läser lite sagan. Ja, men alltså, jag borstar tänderna. Kan du hålla din telefon? Men först läser vi sagan. Innan du borstar. Okej, ska vi krama? Först har jag ordning med dig. Då öppnar du boken. Okej. Ska jag hjälpa dig borstar tänderna? Ja.